teckning från Reagan. Då kan Modo ställa sig powerplay. Skott direkt till mål! Och det är David Rundblad som hittar målet. 1-0 Modo. Passage in mot Kinnemän. Kinnemän hittar in till den där ytan. Här kommer Hardegård. Hardegård som till mål! Norrfarande matchen i rad. Marcus Hardegård är det. Där sitter pappa Hardegård också. Det blir 2-1 när Brickley får vända på sig. Skottet i mål! Rätta bekräser från den och Kinnemän. 2-1 Luleå. Kvar den här pucken, bryter in där också Riley Woods och returen kan Lassen inte hitta. Ågår det där och gräver och då vill Erik Gustafsson säga till honom att det här skulle inte vara. Fortsätter där man coachar ganska hårt, här kan bli någonting. Ranta finns där inne, skottläge kommer här i utsidan av stolpen. Niederbach hade inte mycket att skjuta på. Tyrvenen då tillsammans med Andreasson. 2-1 mot Rubens. Tyrvenen mot Andreasson som spelar! En vilken räddning av Olle Eriksson Ek när Gustafsson är med framme. Ja, Olle Eriksson Ek har ju stått för 3 magiska räddningar i den här matchen. Här då, Oskar i Laxonen mot Tombur. Utanför, men där är Bellen. Bellen mot Tombur. Lassen är inte bra också i de avgörande lägena. Kramas om av 3-1-skytten Berglund.